Lite om krafter och vektorer. På kursen kommer vi prata mycket om Newtons lagar från 1687 som han skrev ner i Principia. Idag så ska vi skriva om så här. Summan av F lika med 0 betyder att dvdt lika med 0. Summan av F lika med ma och kraft är lika med minus motkraft. Det viktiga är att det är vektorer, så när jag skriver fetstil här, F lika med ma. För han så ska man skriva F med pil ovanför och A med pil ovanför. Så vi ska prata lite mer om vektorer. Vektorer har belopp och riktning. Tydligen måste vi förstå det för att förstå Newtons lagar. Så i planet, två dimensioner, så behöver man två siffror för att beskriva en vektor. Längd och vinkel, som i bilden här. Man ser direkt här att det kommer några frågor. För det första, var ska man mäta vinkeln ifrån? Det är ett koordinatval. Och var börjar vektorn? Det kommer vi prata mer om sen. Men för tillfället kan vi säga att längd och vinkel beskriver en vektor i två dimensioner. I tre dimensioner så behöver man två vinklar, eller x, y och z-komponent, ser man att det är tre siffror totalt. På gymnasiet eller från förkunskapsvideon så har man ofta sett att man adderar vektorer grafiskt genom att ta en pil här, lägga den här och så får man en grafisk summa. Vi kommer att använda oss av algebraisk vektorsumma. Som till exempel att om vi skriver v som vxi plus vyj, där i och j är enhetsvektorer i riktning x och y. Så lägger man ihop dem separat. Så ett sätt att skriva på att om det här är x-komponenten och det här y-komponenten på den totala vektorn, så får man den genom att lägga ihop komponenterna av de vektorerna som ingår i summan. Så varför måste vi göra så här? Varför på gymnasiet har man ofta sett f lika med ma? Varför räcker inte det? Varför är det här så viktigt? Ta det här exempel. Om du drar en kraft ditåt och en kraft ditåt. Och jag tror att de flesta tänker intuitivt att om jag drar här och så drar jag lika mycket ditåt så blir det ingen acceleration alls, det vill säga det här objektet rör sig inte på överhuvudtaget. Och det är också sant, så nettokraften, alltså om du har en inkomst och så har du utgifter, så det som blir kvar är netto. Så nettokraften är summan av alla krafterna som verkar på ett objekt. Det är det som bestämmer accelerationen, så du måste lägga ihop de här två. Om du ska ta f plus beloppet av f så skulle du få 2f. Så det är viktigt att ta med det här minustecknet, att det är verkligen en riktning här. Att den här skiljer sig 180 grader från den här gör att vektorsumman blir noll. Så vi ska inte skriva så där, utan vi skriver så här på den här kursen. Med, antingen med fetstil eller med vektorpil ovanför. Ett exempel är gravitationslagen som dyker upp redan i kapitel 1 i boken. Som att om du har jorden med jordens massa, m Earth, så har du ett objekt, till exempel månen, som har massa m. Så i allmänhet så är kraften mellan dem Newtons konstant gånger första massan, andra massan och genom avståndet till kvadrat. Har vi en person som står på jorden så gäller samma sak. Att den här personen som har massa m, något förstorad, dras till jorden av en viss gravitationskraft. Du kanske mer van med den här gravitationskraften, F lika med mg, där g är 9,82. Men det ska alltså vara någon slags relation med de här, och det är en övning att jämföra de här två lagarna. Om man säger. Från att addera krafter till hur man gångar ihop dem. Så om vi ska räkna ut arbete. Om du har en kraft som verkar över en förflyttning x-vektor, så måste du kunna gånga ihop dem på något sätt för att få arbetet som är newtonmeter eller joule. Där det här är newton och det är meter. Då ser vi att riktningen spelar roll. För om kraften f är vinkelrätt mot x så uträttar den inget arbete. Så det kan inte bara vara att ta beloppet av f gånger längden av x-vektorn och gångar ihop dem, för det skulle bli fel om krafterna är vinkelrätta mot förflyttningen. Så vi måste ha ett mer allmänt koncept av att gånga ihop. Och ett sätt att gånga ihop vektorer är skalärprodukten. Så V1 gånger V2, eller V1 skalärt V2 som man ibland, är V1 gånger V2 längderna gånger kosinus av theta. För basvektorerna i och j, så är alltså en basvektor som är längden 1 i riktningen x, så blir det här 1, därför att vinkeln mellan i och sig självt är 0. Kosinus av 0 är 1, så det här blir bara längden av i kvadrat som är 1, samma för de andra y och z. Medan alltså tar vi i gånger j, där vinkeln mellan dem är 90 grader, så blir det 0. Så om vi har en vektor i x-led, och så har vi en vektor i y-led, så vet vi att den x-led är 4 lång. Och den är ju lite längre än 3. Nu har inte specificerat enheter, så ofta kommer det vara kanske newton eller kan vara hastigheter. Men just nu så säger vi bara allmänt abstrakta längder.
Och då brukar vi rita en pil här då. Så det här är Vx. Och det här är Vy kan vi kalla den. Då vill vi alltså ha resultanten som är den här. V-vektor. Och för att få ut då, då kan vi uttrycka de här som att Vx är längden 4 gånger. Nu ska man vilja skriva något som är 4 gånger riktningen åt höger. Men det där är lite jobbigt att skriva, så vi skriver 4 gånger i hatt. Det betyder alltså riktning åt höger. Medan Vy är alltså 3 gånger j hatt. Och för att räkna med de här algebraiskt nu då, om vi ska räkna ut skalärprodukten, då är vi så här. Vx, Vy, så får vi 4i, skalärprodukt 3j. Det är alltså 12, så man får ta de här siffrorna för sig. Och så i, skalärt j. Men det här sa vi är 0, därför att de är vinkelrätta mot varandra. För kom ihåg att v1, skalärt v2, för vilka vektorer som helst, är längden v1, v2. Och så är det cosinus av vinkeln mellan dem. Om vinkeln mellan dem är 90 grader som här, så är cosinus av 90 grader är 0. Så en annan intressant fråga är, vad är längden av v i kvadrat? Ja, det här ska betyda då vx vektorsumma. Så kan du räkna ut det här. Ja, då stoppar vi in det här. Då har vi alltså vx 4i plus vy 3j. Så ska vi ha d i kvadrat. Men det betyder bara d gånger sig självt. Om man tolkar alltså den här kvadraten här som en skalarprodukt, om man inte har sagt någonting annat. Och då använder vi det här att i gånger i är 1, så det blir 16. I skalärt j är 0, som vi såg här uppe. Och j gånger i är 0 också, medan det här j gånger j blir alltså 1. Så det blir 3 gånger 3, där blir 9. Så det här blir 25. Så vi ser att längden på det här är tydligen 5, och det hade vi också kunnat få ut från Pythagoras sats.